och välkomna ska ni vara till en liten lugn video här på min kanal. Hej Sottis. Hejsan, hejsan. Får inte klaga för mycket på Rockstar för då blir folk ledsna. Ja. Så idag så tar vi en lugn video istället för en rage video. Det här blir lugnt, det känner jag. Det här blir lugnt. Vi har köpt en... Nej, det har vi inte gjort. Jag har inte köpt något. Jag har köpt en Pyro för ett bra tag sedan. Ja. Så vi har inte gjort någonting med... Var det en fläkt? Ja. Ja, det var kanske. Och den var tvåsitsig. Jag köpte en Pyro för 4,5 miljoner in-game-pengar. Ja, det gjorde du. För den där är inte så billig. Det här var svindyr. Men jag tror att den är ganska snabb, den här. Jag tror att det var den här jag varit jagad av någon gång. Det är den här eller den bakom dig. Grejen är att jag har inte testat den än. Ah. Men varför så. Jag vill ju pimpa den först, sen ska vi ut och testa den. Ja. Nu ska vi se. 1,3 har jag där och 5,4 har jag där. Kom ihåg det. 1,3 och 5,4. Jag vill se det. 1,3 på fickan? Ja. But why? Why not? Ja, det är sant. Flares? Ja. För att flares är nice. Jag brukar åka och skjuta sådana på spelare. Jag undrar om de kan börja brinna. Det vet jag inte. Kanske. Ja. Weapons, det visste inte jag att den här hade. Homing missiler har den här ju. Det visste jag inte. Jag trodde bara det var ett sånt där snabbt flyga under radar flygplan typ. Jaha. But it was not. Nej, den kolla ser ju snabb ut. Oh. Snygg. Var väldigt vit den var på undersidan. Bam! Oj, okej, det var samma som förut. Fast den är vit under. Bam! Ja, Griffin Fighter. Jag vet inte varför... Jag vet inte varför... Den var snygg. Jag vet inte varför alla är... Och jag kan inte se bakifrån. Det ser bra ut. Nej, det kan jag inte alls det. Nej, det ser ut som en hjälm. Oj. Grimson Fleet, den var lite lila rosa. Ja, det var tycker du inte om? Emerald Phantom. Den där var ju det här var snygg. Stealth State heter den. Antingen Stealth State eller den. Oj, aha. Grey State. Det blir en Stealth State för att jag är lite så stealthig, va? Ja, det är du faktiskt. Liksom försöker gömma dig lite så. Ja. Oj. Men det var vad gjorde du? Jag bytte färg till krom. Jag tänkte vad gul den blev, men det var för att jag tittade underifrån. Men alltså, det här är bottenfärger, men det händer nästan ingenting när jag byter. Byter du nu? Ja. Jag har fullt inzoomat här, jag ser ingenting. Vänta då. Det här är secondary color. Man ser lite på vingen, gör man. Gör man? Nej, jag vet inte fan om man gör det, hade talat. Jag tror inte det. Jag tror att jag har köpt allting nu. Exit the Aircraft Workshop. Gick det inte att trimma den? Exit the Aircraft Workshop. Jo, men jag har gjort allting som går att göra. Jaha, okej. Okay. Oj. Jag trodde däremot inte att det var två personer platsa på den. Nej, men då är ju frågan varför är det då? Ja, kan den andra göra någonting? Fan vad dyr den här var. Vad har vi mycket pengar var på fickan nu då? Jag har 1,3 och 5,0. 3. 400 000. Den här kostar 5 miljoner om man inte har låst upp alla sakerna. Ja. Ja. De där så att man låser upp så att det blir billigare. Ja. Oj. Det kändes som att den snurrade runt fort. Det gjorde den. Den är sjukt bra i... Nu håller jag på att trycka på i här. Nischkutt. Nej, gör inte då. Kan jag? Nej, det verkar inte som att jag kan göra någonting. Kan jag skjuta? Jag vill skjuta på din båt. Jag kan byta... Akta min båt här. Fan, det är livfarligt. Den här är... Den rör sig otroligt snabbt. Det känns som att den här är lite som det lilla planet fast med vapen på. Åh nej, nu har jag skett i det blåskåpet. Har du? Nu kommer Pulleti. Ja, men vad ska de göra? Mot det här planet? Ja. Ingenting. Men är den inte lite så? Är det upp så? Och ner för dig nu? Ja. Ja, för det är det för mig med. Ja, det... Det hoppas jag. Vad sa du? Ja, den är som... Det lilla planet. X... Bessran? Z1 eller vad den heter.
Ska du testa den? Ja, kan vi byta i fart? Det kan vi inte göra. Akta pinnarna här. Ha. De där hade du glömt. Stunteroni! Ja. Hade jag inte. Jo, det hade du. Det såg jag nog. Det hade jag inte. Jag hoppar ur i farten. Nej! Jag tänkte knocka dig med planet där. Ja, jag såg det. Det var lite raket. Raket? Nej. Vad heter det? Så här, eject seat. Det var en helikopter. Oj, kör du på den? Ja, jag höll på. Jävlar vad nära det var! Vad heter det? Nu så här... Katapultstol. Ja, just det. Så heter det. Skjut inte på mig här nu. Det gör jag inte. Jag skjuter på... Polity? Ja. Oh, du träffar också. Ja. Eller ja. Har du homing? Jag tänkte nu... Annars träffar du ju inte. Kan vi... Nej. Kan vi byta om jag landar nu? Tror du vi hinner byta då innan? Innan? Ja, innan... Aj, vad de skjuter på mig. Det beror ju på hur nära mig du landar. Ja, kom hit bort till hörnan här. Och ska jag springa bort dit? Ja. Ja, vi ses imorgon. Eller om jag hoppar ur planet. Jaha. Bara låter det rulla iväg. Jag tror jag hoppar ur planet. Jävlar, vad gjorde jag så för? Nischkot. Det sprängdes när du landade? Nej, det var jag som failade. Sköt du eller? Ja, jag måste hoppa ur planet nu så att de inte... Wow! Tack! Hjälp! Va? Oj. Va? Vad är det som händer? Jag vill inte att de ska spränga planet. Så jag hoppar ur planet. Ja. Så att de kan döda mig så att du kan få testa det. Ja. Men nu är det ingen här. Så kom och ta planet. Men varför sprängdes det när du nuddade marken? Jag drog iväg en raket. Jaha, ja det var så. Ja. Så att jag sprang iväg och vände lite där. Ja, det är okej. Hade lite beslutsångest. Nej, stäng då! Nej, skit i det. Stäng! Nej, vi tappade stjärnorna precis. Ja. Alltså det här planet är asballt ju. Vad fult det var när den var öppen. Ja. Och det är helt sjukt att du ens kan köra med den där glasrutan öppen. Det borde bli sjukt luftmotstånd. Fattar du det? Kan du tänka dig hur förkyld man blir? Inte krocka med den här planeten, då måste vi byta färg på den. Måste vi? Ja. Byta färg på den? Ja. Du måste lackera om den ifall du krockar nu. Ah. Softis! Men vet du vad? Det känns som ett riktigt bra stuntplan. In med fötterna. Oj, den är ganska liksom stabilt. Liksom när jag släpper, då slutar den svänga. Det är inte som det här lilla som liksom snurrar runt två varv till efter man har släppt joysticken. Nej, jag tyckte det här planet var riktigt nice att ha med att göra faktiskt. Ska jag åka under en bro? Nej. Motorn funkar lite så där hör jag. Det är kanske för att jag har halvsprängt den. Ja, den stängs av och på lite då här. Softies. Nej, inte den bron. Vi tar nästa bro. Akta nu så du inte... Vad trångt det var här. Kan du åka under en bro? Kan du åka under en bro och bli av med... Och bli av med luckan? Åh! Slå sönder luckan på en bro. Borde jag nästan ta... Oj! Det var nära! Dra av mig vad nära det var! Vi tar stora bron här och ser om man kan dutta av den här. Bli av med luckan. Åh! Åh, vad gör du? Vad fan är du sysslar med? Ja, motorn stängs av lite då den puffar till och då vinglar planet det in. Det där ska inte vara möjligt. Du körde in i ena sidan där med ena vingen. Den ska ju flyga. Nej, jag nuddar ju aldrig. Jo, det gjorde du. Ja, det kanske jag gjorde. På min skärm så nuddar du väldigt mycket. Aj, oj, va? Den flyger med. Gör den? Den flög med ett bra tag. Kan inte du prova att hoppa ut en gång nu med raketstolen här? Ja, men flygplatsen då.
Bara se om det blir något bättre utan lucka. Vet du vad? Över flygplatsen och så vänder du dig upp och ner. Så jag åker neråt. Ja, undrar om det funkar. Jag vet inte. Om man katapultar då. Vi provar. Ja, 3, 2, 1, hopp. Jo, det funkade så bra så. Vad tror du är billigast? Att ringa mors eller och laga den? Nej, det kostar ju inget att laga den. Nej. Jäklar vad den svänger. Vi måste nästan racea om jag hämtar mitt plan. Kom här och träffa mig i luften. Oj, vart är du då? Jag är här uppe i luften. Här är jag. Okej, jag skojar bara. Ja! Ner! Det var svårt att se dig. Fan vad du puffar i motorn. Kom då. Här är jag. Jag ser dig inte. Vad gör du? Det var den konstigaste landningen ever. Ja, men den bara liksom bara fastnade i marken. Den bara... Och sen liksom hade den landat i princip. Så jag hämtar mitt plan så kan vi... Fast du får laga det där först. Nej då. Jo. Oj. Det är som när... När motorcyklarna, man stuntar med dem för mycket, när de liksom bara puffar i avgasröret. Okej. Så gör den där. Vad gör du? Jag drar i flumpar. Ja, okej. Okay. Jag flumpar. Så ska vi resa med den här Z1 eller vad den nu heter. X1XZ. Jag kör in och lagar sånt heter den. Ja. Vänta, gud vad varmt det är här inne. Inne hos dig? Ja, IRL. Det är svinkallt hos mig, jag är på att frysa röven om mig. Jag har luvtröja på mig och det är typ 27-28 grader här inne. Jag med, jag har luvtröja på mig och det är kallt här. Ja, det är dags för att baka lite pepparkakor. Ah, för att höja värmen. Ja, för att bli snällare. Det är lite lifehacks, you know. Oh shit! Det är ett lifehacks. Uh-oh. Hack. Nu ska vi se, vad heter den här då? Whip it. Z1 heter den. Nu är jag redo. Kom då. Laga planet. Ja. Ah, det är den du tänker på. Yes. Ja, den där är ju äckligt snabb dock. Ja, fast jag tror att den där är lite lika. Lite lik. Ska lite du stanna eller? Lika, ja. Shit, är du så liten? Ja. Ja, jag är redo. 3, 2, 1, kör! Nej. Starten hade jag ju i alla fall. Men när du har kommit upp i fart kanske. Ja, men rätt fram då, vad håller du på med? Jag skulle bara... Oh! Ja, snyggt. Bra test där, jo. Ja, nej men... Vad fan gör du? Nej! Vad gör du? Ja. Ja. Jag tyckte det var fegt upp. jag beställer ett plan här istället. Jag orkar inte gå och hämta det, för det kan fan, man faktiskt göra. Fan, antalet går... Och så, va? Så får... Vadå? Och så fick jag en stjärna nu, efter planet hade exploderat. Ja, du kan ju inte få den innan. Nej, men jag menar, bra bit efter jag började springa och grejer. Landat. Jaha. Och springa, och då kom stjärnan. Det tar väl en stund innan de svarar i telefon, kanske. Pyro heter det här planet, det var asfalt. Jag trycker oförskämt ofta på Y istället för X. Ja, det har ju hänt. För att jag tittar förr. Inte på kontrollen när jag ska trycka, så då... Ja, nej. Då blir det ibland Y istället för X, för att jag trycker fel med tummen. Antar man ju att du inte gör. Ja, det kan man kanske. Anta. Ja, det kan man anta. Vad tråkigt hade det varit om man behövde titta på handkontrollen. Ja. Jag tar planet bort, för det ska gå snabbare tydligen. Varför ringer du inte bara planet? Jag har gjort. Nej, men det är ju här inne hos mig. Ja, men du kan ju ringa till det så kommer du ploppa fram jämte dig. Why though? Det är ju här. Ja, jag gjorde också så. Jag har ju planen redan. Men jag vill hämta här. Mitt eget... Går det här? Ja, det gjorde det. Du dog. Jag skulle testa en sak. Vad gjorde du? Jag gick in i propellern. Ah, ja, det går. Uppenbarligen. Och vad sa du? Ska jag ringa planet? Ja, på M. Aha, du menar M-en så. In. Gud, de här pepparkakorna luktar väldigt gott faktiskt. Gör de det? Mm. Jag har dem jag i tanden. Jag vet något som tanden. Inte kommer att lukta så gott sen, och det är du. Varför det? När du äter upp hela degen.
Shit, det är inte det. Vart är den? Var jag hittade nej, den? Nej, men det är som det är som var degen. Är det personal vehicle? Nej, där har vi den. Personal aircraft. Ja. Nej, nej, nej! Shit! Nej, nej. Jag tror inte att jag valde pyro nu. Asså? Nej, jag valde något annat sketet plan. Åh. Ah, jag valde min bättre. Bättre. Vi skulle ja, testa men då får en du sak. Väl gå in då. Men du... Jaha, vadå? Jaha, jaha. Det var du som sa vi skulle testa och så gick du och kraschade. Ja. Ja, just det. Ja, det är sant. Kan vi se vilken som är snabbast nu? Det hade varit en fröjd för ögat. Ja, för ögat. Hade det varit det? Okej, här står det rosa bästa, ja. Mm, ja, det är mitt plan. Väldigt rosa var det ja, till och med. Väldigt rosa faktiskt. Det blev väldigt mörkt det här planet. Ja, du valde ju svart. Mm, det var mörkgrå. Väldigt korkat. Jag tror vi ska göra så här istället. Jag jagade ett plan häromdagen och det planet var vitt. Det syndes fan inte. Det var skitjobbigt att hålla reda på det. Jag tog en Skyhawk istället. Ja, en havsörn. Ah shit! Skyhawk med bright green! Ja. Du vet att man kan... Oh, nej, det kan man inte. Nej, det kan man faktiskt inte. Alltså, jag vill ha blå ja. Tror jag. Mhm. För det... En blå havsörn. Nej, men självaste kärnan där ute är blå. Kärnan? Ser du kärnan i det blå? Aha. Där är du. Nu testar jag dem igen. Du är grön. Ja, grön 7. Upp med i luften då. Nej. Ja, men starten tar jag ju. Ja, okej. Okay, ja. Det vet vi ju redan. Ja. Ja. Ja, rätt fram nu då. Rätt fram. Ja. Vart är du? Jag vet. Där är du. Där var jag. Men du, de här är ju nästan lika snabba. Det känns så, ja. Känns som att det är exakt samma hastighet. Vad svårt det var att flyga rakt, märker jag. Nej, vi flyger inte till stan. Jag tror att de är lika snabba faktiskt. Jag tror det. Vad är udda? Kom. Vart är du? Jag är här. Där. Jag ser dig. Ja, då är de lika snabba. Fast du har vapen. Fan, vad coolt det här planet var! Ja. Det var nog inte så dumt det där ändå. Vad nära vattnet jag var där. Ja, lite nära vår. Vänta nu. Nu har jag kommit in i den här. Nej! Varför har jag kommit in i first person? Kör ju first person. Varför har jag kommit in i det? Hur kommer jag ur? Select. Nej, det funkar inte. Jag trycker. Jo då. Nej! Det funkar inte, säger jag. Nu sköt du någonting här. Ja. Slut. Men... Jag försöker komma ur first person. Då sköt ut lite, vad heter det? Vad är first person i på tangenterna? V. Nej, det funkar inte här heller. Nej. What? Vad har jag kommit in i för... Vad har jag kommit in i för någonting? Jag vet inte. Nisch gut. Gör det någon stunt i first person. Det här är ju skitjobbigt, jo. Ja, det. Så nära. Fast det är inte så jobbigt i first person. Nej, det var rätt ballt faktiskt. Ja, jag ska vara helt ärlig. Det är bara att man ser inte, liksom inte husen i förväg vart de är. Först man är där. Men det, annars är det rätt fränt. Det går ju mycket snabbare i first person, kan man ju tycka. Ja, jo, det gör det ju. Det går ju inte jättefort i tredje. Det är mycket stolpar här. Mycket stolpar blir det. Försöker hinna med dig, men du... Dumt. Dum idé. Där var det vatten. Man ska inte loopa neråt sådär. Det är så dumt. Jag brukar åka runt med det här planet. Liksom när man sitter och väntar på race inviter och sådär. Det här då var ju oförskämt bra i first person. Jag tänkte det var skitjobbigt, men det här är ju asballt att köra runt med.
Det blir lite mer smooth. Gör det. Åh, måste jag nog nästan påstå. Shit, vad ballt det är! Det här är min nya... Oh! Det är ditt nya go-to-plan. Mitt nya go-to-plan! Försöker bara följa efter. Det var ganska svårt att se den där färgen. Den bländar in ganska bra. Kom nu. Ja, ja. Nej, det var dumt. Det gick inte. Jag tänkte köra upp och ner igenom där. Aha. Det var svårare än vad jag hade hoppats på. Gott du folk! Du slog i en vinge. Ja, du gjorde det. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera och prenumerera. Jag vill klicka på våra små ikoner upp till vänster och höger där. Så ska jag ta och fixa mitt plan. Och köra vidare så hörs vi imorgon. Jajamän! Ha det bra! Hej då!